God morgon. Första dagen, tredje läget, eller första dagen på det tredje läget på året. Ja. Känns bra. Ja. Faktiskt väldigt skön att sänga det, måste jag säga. Dåligt med form på mig, men på de andra kanske. Ja, men din är stigande. Det är ja, det hoppas man på. Ja, det blir en fin dag. Vem är det som har favorittryckare i mackan, det eller som? Eftersom han var dålig i grönklitt. Ja, enligt ryktena, så när han ändå ställer av som skit, så tror jag han har favoritet nu. Tjenare, då var det dags igen. Tredje läget för säsongen. Nu befinner vi oss Torsby och idag är första passet på lägret och det blir Tosseberg. Vi ska staka såklart. Fem vänder. Idag blir det lite bjudrull så vi killar får till och med gå på treorna och tjejerna ska köra tvåorna. Det blir kul. Ut och sparra lite med grabbarna igen, det har jag sett fram emot. Nu rullar vi. Första dagen på lägret i Torsby. Dags för intervaller i Tosseberget. Fem vänder. Stakning, det kommer bli jobbigt. Det är säkert fint efteråt. Grusamt. Inna särperna. Lite blandade känslor måste jag säga. Man är taggad, man vill göra ett bra pass. Men det är också lite ångestladdat måste jag säga. För det är ju just det, man vet vad som väntar. Det här kommer bli jobbigt. Men nu ska vi ut och köra ett bra pass. Skönt. Det är en sekund per... Ja, det är skönt när vi kommer upp på den. Då ska vi fira. Ja, jättebra pass. Fin backe. Ja, otroligt. Vi såg ju så bra att den är ganska bra. Den är det. Och det är, men stakning blir muskulärt då när kroppen är... Exakt, man känner ju det diffar lite första och sista liksom. Ja. Och så när det blir så brant att hålla det i rullning. Ja, hur mycket diffar det första intervallen till den sista? Ja, det diffar faktiskt 50 sekunder. Ja. Säger Palm, nöjd? Ja, det är en grym backe. Ja, det tar ut sin rätt, det räcker att ta sig upp alltså. Men fem gånger är bra. Fem gånger är kaxigt. Magen och det behöver du inte säga till, det är default. Konstigt, men vad? Idag blev en sån här dag som man inte... Ja, inte är de roligaste dagarna som skidåkare. Jag kände på uppvärmningen redan att pulsen betedde sig väldigt konstigt. Jag kände mig egentligen helt okej i kroppen, men... Pulsen bara rusa i backarna och inte ville gå ner alls när det gick nå ut för. Så kändes som att ja, det kommer nog inte vara någon toppen dag idag. Då, men jag tänkte inte ha något symptom på att det skulle vara en sjukdom på gång. Eller att ja, det skulle vara något fel, så valde jag ändå att starta intervallen. Men det gick bara någon minut, kände att... Det kändes från början att det inte alls funkar. Men ett par minuter kunde jag liksom hålla ut och sen... Pulsen bara steg och känslan var ju riktigt, riktigt tung då. Hög puls eller? 90% puls, gå upp. Det är jävla chans. Men det känns inte så konstigt i kroppen. Eller förutom nu då när jag har så hög puls. Men det har ju varit så sista dagen också. Så bara hur lär vi. Så det låter ju konstigt. Men vad? Men det är inte stum liksom. Det är bara inte... Jo, alltså det blir mig nu. Ja, jo. Men alltså jag tycker jag får känna på främning. Jag bara, fan återpuls. Liksom det kör ju sakta. Det är bara som att hjärtat bara...
pulsar. Men det är inte att det liksom innan känner kroppen att muskulär känner jag mig så pigg nu börjar. Nej, men det var häftigt. Staka 5 gånger upp, det är inte bara, eller? Nej, jag tog bara 3 faktiskt. Ja. Ja, vi hade ju för 4 som har gjort förra året. Så. Hade ni 4 förra året? Ja, 5 i år. Ja. Det här är en sån här mönsterkurva. Så här ska det se ut. Ja, nu kan vi kolla på, tiderna också. Det här är sjukaste. Ja, vad snabbare. Det är ju faktiskt riktigt bra pass. Mm. Är det som du förväntar dig när du tackar ja till att vara i teamet? Eller är det någonting som har chockat dig lite så här i träningen? Nej, det är nog mer träning. Mm. Och allt är lite hårdare ändå, än vad jag trodde. Men det som är störst skillnad är med träningen att det mesta är en tanke och allt är väldigt så här proffsigt i både runt träningen och liksom när man tränar. Alla har koll. Mm. Det är väldigt skönt. Ja, just nu håller jag på att försöka få till ryggen så vi kan köra lite skidtester i. Tester utav befintligt material på eftermiddagen, in i tunneln. Tjena, nu ska vi in i tunneln och testa lite skidor. Så är ni för mina semer då? Ja, man har inte mycket att trycka med nu. Inte. Det är kvar i Potterberg. Ja. Både kan vara på pallen och vinna. Och att mentalt så är det så här att liksom, han känns liksom typ ostoppbar. Han kommer vara ostoppbar. Oj, det är så hårt. Ja, då var första dagen till ända. Mycket bra dag med tuffa intervaller i morse. Och sen givande skidtester också tycker jag på eftermiddagen. Så jag tycker det var en riktigt bra första dag.